Vi står framför den fyrstenbergska familjegraven. Släkten Fyrstenberg är sammanflätad med släkten Magnus genom giftermål och de båda familjerna var både socialt och ekonomiskt tongivande i 1800-talets Göteborg. Den kanske mest kända av släkten med mecenaten Pontus Fyrstenberg, vill dock på annan plats här på begravningsplatsen med sin hustru Göthilda, född Magnus. Släkten Fürstenberg tar sin början i Sverige med Abraham Levin som kom till Stockholm från Tyskland i början av 1800-talet och beviljades som en av de tidigaste judiska invandrarna rätten att bosätta sig i Stockholm, Göteborg eller Norrköping. Namnet Fürstenberg togs av hans son Levi Fürstenberg efter släktens hemstad i Mecklenburg. På 1830-talet flyttade Levi till Stockholm med sina föräldrar. De bosatte sig på landeriet Fredriksdal som låg här vid svingen mittemot gamla begravningsplatsen. Här anlades ett väveri för skalar, strumpor med mer samt ett färgeri. Textilfirman L Fürstenberg kompani som gav familjen god ekonomi sysselsatte även fångar från det närbelägna spinnhuset alldeles invid landeriet. Levi gifte sig med Rosa Warburg och en av parets söner var just Pontus Fürstenberg. Om sommarna bodde familjen på landeriet Stora Katrinedal, som nog på platsen där Nya Ullevi ligger idag. Byggnaden Stora Katrinedal stod kvar ända till 1956, då den brändes ner för att ge plats åt idrottsarenan. Bland de som ligger begravda här i familjegraven återfinner vi Olga Har. Det fanns nästan ingen som hade så bra kontroll på vad som skedde i staden som Olga och med sitt skvall var hon också en outsinlig källa till information och inspiration för revykungen Karl Gärad när denna skulle sätta upp revyer i Göteborg.